Välkomna till den 13:e delen i samhällskunskapsserien. Och temat för dagen är det ekonomiska kretsloppet. Och det handlar om ett mera helhetsperspektiv på ekonomin och hur delar i samhällets ekonomi hänger ihop. Vi kommer att titta på en förenklad modell här utav det ekonomiska kretsloppet. Vi kommer att lämna en väsentlig del ute, nämligen ett lands förhållande till andra länder. Och det är ju centralt idag. Så vi kommer att titta på det så kallade slutna kretsloppet, det vill säga hur resurser cirkulerar inom en ekonomi. Och den här presentationen vänder sig till kursen 1A2 och 01B i samhällskunskapen på gymnasienivå. Med att presentera aktörerna i det ekonomiska kretsloppet. Aktör, alltså de som agerar, det är etymologiskt samma ord. Aktörer, de som agerar, agenter, samma ord. Och den första aktören vi ska plocka fram här är bankerna, eller kreditinstituten som man säger. Alltså instituten som ger krediter, alltså lån till andra aktörer. Så att bankerna är den första aktören. Företagen, och i det här sammanhanget privata företag, är den andra aktören. Vi kommer att ha med i det ekonomiska kretsloppet. Företagen är alltså de som agerar på den privata marknaden. Från den offentliga sektorn som är stat, kommun, region. Det som tidigare hette landsting. Stat, kommun, region är alltså den aktör som finansieras, alltså bekostas utav våra skattemedel. Och skatter, framförallt till kommun och region, tog vi upp i en tidigare presentation som handlade om kommunerna. Vi kommer tillbaka till den statliga skatten och ett mer övergripande perspektiv på skatter när vi pratar om välfärd och ideologier senare i kursen. Hushållen är den sista men inte minst viktiga aktören i det ekonomiska kretsloppet. Det är alltså vi, privatpersoner, privata hushåll, enskilda personer kan man säga. Och vad kretsloppet handlar om, det är hur resurser cirkulerar emellan aktörerna. Och den cirkulationen kommer att representeras av pilar i det kommande här nu. Första pilen går mellan banker och företag. Till företagen bidrar bankerna med lån för att kunna investera. Företagen kan få räntor om de har satt in pengar i banken. Utav banken så får de ränta då som tack för tjänsten, som betalning för tjänsten. Bankerna brukar man kalla för smörjmedlet i en ekonomi. Det ger företagen möjlighet, och även privatpersoner som vi ska se sen, möjlighet att investera direkt. Man behöver inte spara till varje investering, utan man kan låna pengar. Man kan låna pengar, vilket innebär att man kan göra investeringen när den behövs. Ingenting man behöver och spara i många, många år för att kunna göra. Företagen betalar skatt till stat, kommun och region. Framförallt till staten betalar företagen skatt. Vi kommer att titta på det närmare senare i kursen. En viktig skatt som företagen betalar till staten, det är ju arbetsgivaravgiften.
Stat, kommun och region ger olika typer av bidrag till hushållen. Det kan vara från Försäkringskassan, det kan vara kommunen som ger försörjningsstöd, alltså socialbidrag. Det kan vara bostadsbidrag från staten och så vidare. Bidrar också med samhällsservice, vård, skola, omsorg. Och hushållen sparar i banken, lämnar in pengar till banken för sparande. Men man tar ju också lån i banken och då får man betala ränta på det. Så det går också från hushållen till bankerna. Åt andra hållet då, så går det från företagen till bankerna sparande. Så även företagen sparar i banken. Men även företagen har lån i bankerna som man betalar ränta på. Även företagen får bidrag ifrån den offentliga sektorn. Men bidragen brukar kallas för subventioner. Man subventionerar någonting som innebär att man inte behöver betala lika mycket som det egentligen skulle kosta. Mellanskillnaden står det offentliga sektorn för. Men även företagen får ju olika typer av samhällsservice. Hushållen betalar skatt till den offentliga sektorn, till stat, kommun, region. Men vi har ju sett också i tidigare avsnitt att även vissa avgifter och sånt här går den vägen. Och även hushållen lånar ju i banken och kreditinstitut som vi vet. Men även hushållen, i och med att man sparar, så får man en viss ränta från banken varje år för sitt sparande. Ränta är, som vi ska se senare i kursen, en sorts betalning för sparande. Hushållen bidrar med arbetskraft. Vi pratade i förra avsnittet om produktionsfaktorer och arbetskraften till företagen kommer ju från hushållen. Vi jobbar i företag. Och i gengäld så ger företagen lön till hushållen. Som sedan kan sparas eller viss del går till skatt, så att pilarna hänger ihop här. Hushållen betalar för varor och tjänster hos företagen. Eller till företagen. Och i gengäld så får hushållen varor och tjänster utav företagen. Den här sista dubbelpilen symboliserar att det finns ett förhållande mellan bank och offentlig sektor, naturligtvis. Men egentligen så skulle det vara fler pilar, som alla förstår. Det är en väldigt enkel modell. Offentlig sektor, stat, kommun, region är ju en av de största arbetsgivarna. Så att hushållen ger arbetskraft till den offentliga sektorn och offentliga sektorn betalar lön till hushållen. Offentlig sektor köper tjänster och varor från privata företag och privata företag levererar dem till stat, kommun, region. Så det är en enkel modell här, men den visar hur sambanden ser ut, hur saker och ting hänger ihop. Saker som vi i kommande presentationer kommer gå in lite mer på djupet på. Så att därmed så avrundar vi presentationen av det ekonomiska kretsloppet.